svårast. Det vet vi alla att han inte kommer undan så lätt, eller hur? Nu är det dags för frågestund. Och självklart upp med händerna ni som har frågor. Vi börjar där borta, har vi en röst. Varsågod. Ska vi skicka in det som en fråga? Arbete och kontrollmekanismer. Ja men absolut. Det är en sån iakttagelse som jag nästan tycker är bland de mest centrala här. Alltså, det har beskrivits av många andra, Michel Foucault som jag inte har nämnt här, har till exempel beskrivit hur de moderna fabrikerna, hur de struktureras och byggs upp, liknar väldigt mycket moderna fängelset. Hur det är samma princip som återkommer där som i det militära och så vidare. Och det där har även en positiv formulering som vi hör ganska ofta. Så man säger att vi måste ha arbete därför annars får vi utanförskap och kriminalitet. Alltså arbetet erkänns som den här ordningsskapande institutionen och man ser det som något väldigt bra ofta. Jag tror det stämmer också till viss del. Arbetet har blivit det sociala kittet där människor från vitt skilda bakgrunder kan förenas i de bästa av fallen. I övrigt vad det gäller värnplikt, vad det gäller föreningsliv så har mycket försvunnit i Sverige och då finns arbetet kvar. Så att det här erkänns nog egentligen både från höger och vänster, både från kritiskt och naivt håll. Problemet är väl just som du säger att även om kriminalitet inte allt mycket väl kan vara ett problem många gånger så skapar det här en lydnad och jag tror som du säger att man vänjer sig vid ett lydnadstänkande just därför att arbetstiden är så lång också. Simone Weil har uttryckt det där väldigt bra att vi skulle aldrig acceptera att vara slavar 2 timmar om dagen. Det är väldigt insiktsfullt. Alltså det är något som händer när det är så lång tid som vi ägnar oss åt den här lydnaden. Det blir på något sätt lättare att normalisera det då. Så att jag kan ju bara hålla med förstås. Det skulle vara intressant om du ville ta ett litet, om jag säger, gemensamt grepp på de arbetskritiker som du nämnde inemellan i föreläsningen. Om man tittar på Lafargue som då pratar om 3 timmars arbetsdag och Marcuse som i sin tur pratar om hur det inkorporeras och man håller sig inom ramarna för en given ordning och så vidare. Hur skiljer sig de åt de olika arbetskritikerna och vad har de gemensamt? Om du vill utveckla den biten lite grann. Ja, det finns flera diskussioner inom arbetskritiken, så alla är långt ifrån överens. En viktig skiljelinje gäller till exempel detta med synen på arbetaren som en kreativ varelse. Paul Lafargue och till viss del Kropotkin hade kanske en mer romantisk syn på människan. Vi behöver faktiskt, vi kan ge människor, vi kan garantera deras inkomster, deras välstånd och så vidare. Och vi behöver inte ha någon slags krav på motprestation. Därför att människan är en kreativ varelse, det är liksom Marx grundpostulat. Vi får mening i livet genom att arbeta. Så därför kommer det här att sköta sig självt, all produktion och så vidare. Gortz, som då hör till en mer existentialistisk tradition, hade kanske mer krass syn på det hela. Och Marcuse hör också dit. Alltså det de pekade på var att även om vi skulle ha någon slags, även om vi skulle få helt arbetarägda fabriker imorgon, så skulle arbetet fortfarande upplevas som ett tvång och som någonting alienerande. Maktstrukturerna som vi har idag finns inbyggda i teknologin. Och jag tror att det är en analys som stämmer. Alltså Taylorismen, scientific management, det här att man bryter ner arbetsprocessen i små fragment, var något som väldigt
som uppstod ur ett kontrollbehov, att man ville inte att arbetaren skulle ha autonomi i arbetet, man ville kunna kontrollera. Det finns, men Taylor var helt explicit med det själv. Och då är frågan, hur ska vi göra om vi nu har kvar de här tekniska strukturerna? Hur ska vi organisera en medborgarlön till exempel? Kan vi bara ge ut av det som vi har och förvänta oss att människor kommer att springa till fabrikerna i alla fall? Gortz var ju lite mer cynisk på det. Jag tror han ändrade sig under äldre dagar, men hans idé var just att man bör ha något krav på motprestation. Kanske motsvarande en värnplikt där man ägnar sig åt det arbete som vi på demokratisk väg har funnit nödvändigt, som vi vill ägna oss åt. Och då kanske inte bara det absolut nödvändigaste, utan det vi vill göra, så man kan ju faktiskt ägna sig åt mer än det mest nödvändiga. Det är inte så att arbetskritiker vill gå tillbaka till någon slags stenålder, så är det verkligen inte. Så att där skiljer de sig verkligen åt. För risken som Gortz ser, om man hela tiden utgår från människans inre skaparlust, är att de människorna som inte vill skapa då måste uppfostras så att de hittar till sitt rätta skaparjag. Och då har vi liksom arbetslägret plötsligt. Så att det där är en diskussion som är högst levande, och den återkommer vad det gäller flera frågor inom arbetskritiken. Jo, du sa förut att vi slutade minska arbetstiden ungefär 76, tror jag du sa. Det skulle vara rätt intressant att veta om du känner till den diskussion som förestod. För jag menar, fram till dess så hade ju arbetarrörelsen drivit linjen att man skulle dels ta ut högre lön, men också kortare arbetstid. Så att säga, man skulle ta ut utrymmet så att säga på två vägar. Känner du till den diskussionen? För plötsligt var man med det. Nej, jag känner inte till vad som hände då. Jag tror att det kom ur 60- och 70-tals radikalismen, att det var en slags sista pust helt enkelt. Jag har däremot varit i debatt med fackrepresentanter som liksom gett en liten fingervisning om hur de tänker. Bland annat en TCO-representant som motsatte sig Vänsterpartiets krav på 6 timmars arbetsdag. Hans argument var att det där är någonting som marknadens parter själva ska göra upp. Vi ska inte ha en stat som lägger sig i det där. Det finns ett visst löneutrymme, menade han, som speglar produktiviteten. Man kan antingen välja att lägga det på lön eller på kortare arbetstid. Det ska facket självt få avgöra. Och det där kritiserade jag dels för att det är tveksamt om det finns något sånt naturgivet löneutrymme under. Från 76 till 96 så stod reallönerna still i Sverige. Skedde ingen utveckling alls. Och som sagt, det var inte så då att man prioriterade någon slags kortare arbetstid istället, utan vi kom ju att arbeta mer under den här perioden. Så att men där fick jag en idé i alla fall. Han sa även, han heter Mats Essemyr, jag hänger gärna ut honom. Han sa även, apropå det här 75-åldersförslaget, att ja, det kanske är bra, det finns många i vårt fackförbund som skulle vilja arbeta längre. Vi ska ha en flexibel pensionsålder, det hör man väldigt ofta. Fackföreningsrörelsen är liksom, jag vet inte vad som har hänt där, framförallt vad det gäller tjänstemannaförbunden. Om ni går in på Visions hemsida så står det till exempel att man är för lönespridning, och det var även något som Sakos ordförande skrev i en debattartikel för ett tag sedan. Det var huvudbudskapet. Lönespridning är bra, för man måste kunna belöna utbildning och de som är duktiga. Men det, för mig är det typ, jag förstår inte ens argumentet varför, vilka är duktiga liksom, vem har, och, men att en fackföreningsrepresentant säger det, att han skriver en debattartikel med det som huvudbudskap,
liksom helt så... Något har hänt, men jag vet inte riktigt varför hon svarar. Jag har en fråga om arbete på den kanske mest individuella nivån. Jag får för mig att Marx någonstans skriver att alltså som kritik mot industrialismen och de här nya maskinerna att den tar arbetet från liksom individen och att det även på något sätt tar bort ens personliga mening med livet också på något sätt. Då tänker jag att jag kanske är en lite vild hypotes, men att på något sätt känns som att det är en väldigt materialistiskt klimat liksom. Så blir arbetet ett sätt på en, liksom, den mest basala individuella nivån ett sätt att legitimera speciellt existensen och livet på en slags metafysisk nivå. Att liksom ett långt CV också på något vis ett bevis på ett produktivt, förutsamt, lyckligt, bra liv. Liksom. Finns det någonting i det kanske? Hörde alla? Ja, jag försöker upprepa frågan. Alltså, du menar om just utifrån hans idén med kreativa skapande människan, att arbetet bekräftar oss som människor. Ja, men det blir som en slags mening med den mänskliga existensen liksom. Ja, men visst, och här återkommer jag till den här diskussionen i arbetskritiken där man utgått från Marx skapar ideal att det har en mening för existensen. Och att arbetet på så sätt är någonting bra. Jag menar, om jag tänker på det så är det där någonting som återkommer även i Moderaternas retorik idag. Människan är en skapande varelse, hon vill realisera sig själv och så vidare. Och det, problemet är väl att även om det där stämmer så betyder ju inte ett långt CV eller lönearbete att något av den kreativiteten har fått utlopp. Alltså, mer och mer arbete blir som sagt improduktivt. Mer och mer arbete blir, man tar även om emotionellt arbete, att man istället för att sälja en viss arbetskraft simulerar en viss känsla som till exempel servitriser och flygvärdinnor gör. Arbetet blir mer och mer immateriellt, även det industriella arbetet handlar om att övervaka automatiserade processer, så vi förlorar liksom kontakt med någon slags sensoriell verklighet. Jag skriver min avhandling om vad jag kallar för tomt arbete, alltså arbete som inte ens i formell mening går till arbete. Alltså att man i lönearbetet ägnar större och större del, i vissa grupper i alla fall, åt andra aktiviteter än lönearbete. Och vissa låses in i det här mot sin vilja och upplever det som något extremt nedslående, just därför att arbetet tar död på den här skapande förmågan. Att de går miste om skapandet i arbetet. Och det där låter lite komplicerat, men problemet, jag tror det fundamentala problemet när vi diskuterar arbete idag är att arbetsbegreppet tänds ut så oerhört mycket sen Marx tid, sen Platons och Aristoteles tid. Platon och Aristoteles satt på något sätt filosofin som motsats till arbete. Idag finns det filosofer som får betalt och som kanske säger att de går till jobbet. Till exempel filosofiprofessorer, när de filosoferar. Så det som en gång var arbetets motsats har på något sätt inbegripits i själva arbetsbegreppet. Och det gör det extremt förvirrande ibland. Men, ja. Jag har en där. Ja, frågan är fritidsbegreppet. Alltså hur kommer arbetet till uttryck i vår fritid idag? Man talade om The Harried Leisure Class för ett tag, kom en bok på 70-talet tror jag, som handlade om att vi blir mer och mer upptagna av att trycka in aktiviteter även i vår fritid. Det var det du var ute efter. Och hur kommer det sig? Jag menar, det finns flera saker här som jag tror är viktiga. Dels handlar det om just att arbetet
har den här oerhört disciplinerande verkan på oss. Alltså, precis som samhällsutvecklingen eller den västerländska historien inleds med någon slags arbetsavsky, så skulle jag vilja säga att vi som individer inleder våra liv på ungefär samma sätt. Alltså barn har en slags instinktiv, nästan, jag är emot instinktbegreppet, men det är nästan beredd att använda det, motvilja till arbete. Det finns i den här envisa leken, i den eviga trotsen, spontaniteten, oviljan att sitta still och så vidare. Om ni tänker på det, så är det där något som först går bort efter en ganska lång och, skulle jag säga, våldsam anpassningsprocess som inte minst äger rum i skolan. Men efter det så är vi ganska mycket förändrade. Efter det kan det vara väldigt svårt att hitta tillbaka till spontaniteten. Svårt att hitta tillbaka till att bara vara i nuet, att hitta på någonting själv. Och det där intresserar mig väldigt mycket nu. Alltså, arbetets koppling till tvångsneurosen egentligen. Vad som händer när en så stor del av livet handlar om att vi ska på något sätt bara se till att överleva på arbetsmarknaden. Jag tror ju att det är någonting som går förlorat där, och att vi, även om vi är arbetskritiska på en intellektuell nivå, kan ha väldigt svårt för att leva utan arbete. Jag har själv, men jag lider själv av det här klassiska semestersyndromet, att jag blir rastlös och så vidare. Och jag tror att det har att göra med den här enorma arbetsanpassningen, och att den idag är ganska ångestbetingad, därför att det finns en utslagning också. Om du inte jobbar bra i skolan, får vi höra redan i låg- och mellanstadien, så kanske du inte får ett jobb, och då går det väldigt illa för dig. Och då tror jag det här med alla de här inrutade fritidslivet blir ett sätt att på något sätt aldrig behöva konfronteras med vad det innebär att leva spontant, vad det innebär att inte ha en plan för allting. Ja, så har jag tänkt kring det. Jag vill nyra först, och tack så mycket för din presentation. Jag har en fråga kring dilemmat med den här konstruktionen kritiskt, att vara kritisk mot arbete och sen samtidigt idealisera där du kallar spontanitet nu. Ja. Från någon slags modernitetsperspektiv. För det påminner mig väldigt mycket om en slags idealisering av, låt säga, en animistisk tillvaro. Eller en tillvaro utan, så att säga, kapitalet som den högsta guden, eller den protestantiska etiken som grunden för disciplineringen av den moderna människan inom industrialismen. Och till detta komplex så tillhör för mig den här begreppet kritik, så som du använder det här. Alltså, där du på slutet nu idealiserar en typ av spontanitet som jag ser två problem med. För det första så är den totalt integrerad i kapitalismen idag. Va? Alltså, å ena sidan ska vi vända bort huvudet för att kunna vara entreprenörer och hitta på nya saker som vi sen ska vända upp mot marknaden för att kunna skapa ett nytt segment. Så att den här idén om bortvändandet och vara spontan, att inte jobba mot en klient, att inte jobba mot en gud eller mot en tillväxt, är liksom, vi är redan där, så att säga, på ett vis. Också i ditt yrke. Va? Och det andra problemet är att den här spontanitet, frågan är vad innebär det att förstå den från den här sidan av 1600-talet, så att säga. Alltså, vad är det här för, och det här är också ett problem hos Marx, som jag ser det här är ett problem med när vi idealiserar också och går tillbaka till Aristoteles, alltså, vi liksom, vad är det vi talar om för en typ av människa här, och i relation till vilken typ av teologi eller vilken typ av. Och kritik, det här lilla ordet kritik förefaller förstärka det här, liksom, hela ditt argument.
Ja. Så finns det inte en möjlighet i, och det här är mitt förslag, finns det inte en möjlighet i att tänka oss själva totalt som företag? Va? Alltså att hela tillvaron som totalt arbete. Finns det inte en... För då kan vi också börja arbeta för någonting annat. Hörde alla? Ja, nu riskerar vi att fördjupa oss i en väldigt akademisk diskussion, men jag tycker att det här är en oerhört viktig fråga. Det är liksom det jag skriver min avhandling om, så det är verkligen en relevant fråga. Men det här är det, skulle jag säga, paradigm som krockar. Så det finns ju, jag förstår att du reagerar, för det här med att tala om något spontant i människan eller något autentiskt, nu sa jag inte det, det är liksom ännu mer bannlyst, är någonting som vi har väldigt svårt för idag. Det dominerande, skulle jag säga, är snarare synen på människan som en konstruktion som helt definieras av sin tid i princip. Alltså de två frågorna, som jag förstår det nu, sen nu borde jag skrivit upp. Den första var, bara lite kort igen, om du kan. Ifall den här idealiseringen av ett spontant liv, till skillnad från ett liv som är integrerad i en kristen protestantisk etik som reproduceras i liksom en sekulär kapitalistisk fjär. Ja, just ja. Du sa där något väldigt viktigt, nämligen att det här spontanitets- eller autenticitetsidealet ju inkorporeras i arbetet i väldigt hög grad idag. Alltså att vi förväntas ju vara kreativa. Om ni ser på Googles huvudkontor till exempel, så är det liksom totala lekhörn, och det hänger liksom massagefåtöljer och tv-konsoler och tv-spelskonsoler och allt möjligt. Man bara trycker lek, ni ska leka här, var kreativa, bara gör vad ni vill. Jag menar, det där finns, det har beskrivits också på Facebook och så vidare. Och jag tror det finns ett sånt ideal, att det finns en sån kreativitetsprincip, att man försöker knyta an till en slags, kanske då föråldrad syn på människan som den här kreativa varelsen. Men jag tror att det bara gäller en minoritet på arbetsmarknaden. Alltså för de flesta av oss så handlar arbetet om tvång. Det handlar om att underordna sig redan givna produktionsnormer. Och det är viktigt att komma ihåg att det gäller även de mest privilegierade. Du kan absolut vara kreativ och så vidare, men du ska vara det inom vår ram och så vidare. Sen då frågan, kan man inte bara se sig själv som att allt vi gör i arbete, men när vi producerar hela tiden, när vi går på toaletten så producerar vi gödsel och så vidare. Det kan användas för att odla och sen äter vi upp det och så vidare. Så allt är arbete, allt är produktion. Och det, jag menar, jag tycker om den idén för att den är utmanande, men samtidigt så ser jag det som ett led i det här uttänjandet av arbetsbegreppet. Att det är i princip dit vi ska. Att vad som helst på något sätt kan betraktas som arbete. Det positiva med den synen är just att den här dualismen mellan fritid och arbete kan lösas upp. Men jag tror att det sker i så fall på fritidens bekostnad, även om det nu är en konstruktion som är beroende av att vi arbetar. Så att, jag sätter punkt där helt enkelt, så gräver vi inte ner. Vi kan gräva ner oss sen. Ursäkta, jag kommer tjata igen. Jag tror jag kanske uttryckte mig lite klumpigt, att det inte riktigt gick fram det jag menade egentligen. Utan det jag menar är att jag tycker det känns nästan att arbete idag har en viss typ av metafysik över sig.
liksom i att på Aristoteles sida kunde man legitimera ett vara genom att kontemplation och dygd var en meningsfull handling för, som människa, liksom att det var att det här är ett värdigt sätt att spendera sin tid, liksom kampen om tiden och livet. Medan idag så saknas det på något sätt. Att även på fritiden jobbar vi ihjäl oss så mycket som möjligt för att vi ska prestera så mycket som möjligt, så kunna berätta för våra grannar av allt vi har gjort och allt, etc, etc, liksom. Och status, precis. Men att idag saknas lite ett sätt att känna meningsfullhet på en, liksom, den mest metafysiska planet som människa, utan att jobba. Liksom. Jag är litteraturvetare, om jag säger till mina äldre släktingar att jag skulle vilja spendera sommaren med att bara läsa, då tycker de att jag är en slösdrivare som sover och läser bort hela mitt liv. Och att, liksom, att jag kan inte säga att det här är på samma sätt som Aristoteles säger att det här är en meningsfull syssla på något sätt. Just för att det inte är ett riktigt arbete. Det är så jag menar, liksom, just den här metafysiska saknaden av kanske en religion. Ja. Jag är inte religiös, men liksom, men som en liknelse. Ja, nej, men det är verkligen... Nietzsche skriver redan om det, att förr var det liksom det här kontemplationen, varandet som höjdes till skyarna. Idag måste man till och med ursäkta om man tar en promenad, eller jag tror han skriver på picknick. Man måste på något sätt nyttiggöra det för att det inte framstå som en odugling. Så jag menar, redan han insåg det där. Jag menar, där tror jag att hela den här humaniora-diskussionen är väldigt central. Vad hände egentligen när Svenskt Näringsliv sa att vi inte skulle tillåta studielån för humaniora-studenter? Jo, vi fick en hel drös av exempel på från humaniora-företrädare på hur oerhört nyttiga humanister är för samhällsekonomin. Ett exempel var att man tog Danmark som exempel, där man har försökt nyttiggöra humaniora ämnen genom att föra ihop dem med så kallade produktiva ämnen som man har. Man har business administrator och filosofi. Det är liksom bara det som saknas. Business administrator med en liten heideggerian touch. Och där var det någonting som inte kom fram i debatten, nämligen att det finns andra värden än arbetets. Och humaniora har då... Att humanioraämnena bygger på de här andra värdena. Att man liksom inte ens kunde lyfta fram bildningsidealet i någon högre grad. Att man var tvungen att hänga det på någonting annat för att ge det legitimitet. Det var ett väldigt tydligt exempel på just det här du beskriver. Att vi har förlorat ett annat... Vi har förlorat... andra uttryck för värdighet än arbetet. Nu har vi ett helt rörelse med händer. Först en blårande tröja och sen en brun jacka och en ryddskjorta. Vi börjar med dig. Ja, nej men... Ja, nej men jag förstår vad du menar. Det som jag förstår det, så blir ju då de andra alternativen lät inte trevliga. För mig behöver ni absolut inte ställa frågor. Jag har sådana problem med att man måste formulera sig med frågor. Ni får gärna tycka till, liksom. Det har jag inget problem med. Men som jag förstår det så framstår ju då inte de här marknads... ekonomiska alternativen som särskilt attraktiva, och då kvarstår detta med planekonomi, och det är ju så fruktansvärt problematiskt att uttala sig om det, för jag menar vi tänker direkt på Sovjet, inte sant? Vi tänker på väldigt centraliserade planekonomier, och jag måste erkänna att jag har själv ingen riktig idé om hur det skulle kunna gå till att organisera det annorlunda. Jag menar, till viss del här så vet jag inte om man ska ha det heller. Jag tror ju, om man frågar den revolutionär i slutet av 1700-talet, ja, men vad vill du ha istället för feodalsamhället? Vad är det du vill ha? Det skulle vara svårt att förklara för honom eller henne hur vårt samhälle ser ut. Men det är en process där som behövs. Man kan peka på att det finns redan institutioner, diskussioner som vi kan fördjupa. Vi diskuterar satsningar av större slag
vad det gäller infrastruktur, vad det gäller byggandet av bostäder, vad det gäller energipolitik och så vidare. Där har vi en slags planekonomisk diskussion. Problemet är bara, hur ska det där kunna breddas? Hur ska man fördjupa det? Det är en fråga, jag har faktiskt inget svar. Nu ska vi göra så här, vi tar de två sista frågorna på raken här innan vi avslutar. Och då är det du först, och vi tar dem på raken och sen så får du göra ett sista inlägg. Varsågod. Väldigt enkel fråga. Hur gör man motstånd? Hur gör man motstånd? Det är en mycket enkel fråga. Och sen så var det du. Det var din fråga också som vi tar in nu. Om vi köper din bok. Frågan är alltså, vad har de ekonomiska teorierna för inverkan på också folk i allmänhet? Det var två nätta frågor. Eller precis. Ja, men det var bra. Det blir enkelt att slå ihop det här. Du frågade först om motstånd. Och så frågade du sen om min bok. Min bok har suttit på Glerups. Glerups satte ett väldigt högt pris på den boken. Ett överpris skulle jag säga. Glerups säljer ju till studenter, vilket gör att de utnyttjar studenter. De utgår från att studenter kommer bli tvungna att köpa den här boken. Så den kostade 300 kronor tror jag i bokhandeln. Och jag såg den på vissa ställen för 500 kronor. Något som hänt då, vilket jag inte uppmuntrat till men kanske antytt att man skulle kunna göra, är att man lägger upp boken på Pirate Bay. Nu finns den där. Så om ni är intresserade av att läsa digitalt så är det bara att ta sig för. Det är ett väldigt bra exempel, detta med fildelning på motstånd. Fildelning var ett för effektivt sätt att distribuera information. Det krävdes inte arbete för det i lika hög grad som innan. Och därför kunde man inte tillåta den här teknologin. Det är väldigt viktigt att komma ihåg att vi tror att vår ekonomi uppmuntrar till maximal teknikutveckling. Jag tror att det är tvärtom i många fall. Det går absolut bra så länge det går att göra vinst på teknologin. Men när det inte går så ska man hindra den. Då finns det aktivister som i alla fall använder sig av viss teknologi. Och det är ett motstånd skulle jag säga. Det är ett sätt att göra motstånd som inte kan inkorporeras. Jag tror att det är mycket motstånd vi gör. Demonstrationer och diverse symboliska aktiviteter som är helt inkorporerade i arbetssamhället idag. De får ingen effekt. De är en del av våra demokratiska ritualer. Men det är ett exempel. Jag beskriver i boken något jag kallar för ekoaktivism. Olika sätt att materiellt ingripa i ekonomin och kringgå den formella ekonomin, om man säger så. Så det är bara att ladda ner om ni vill och läsa mer om det kanske. Sen handlar det om de ekonomiska teorierna. Och återigen, utan att fördjupa mig och bli allt för akademisk, så är det ju problemet med de nationalekonomiska teorierna, om det var de du var ute efter, alltså, som gäller detta hur vi balanserar ekonomin med stimulans i ena änden och produktion i andra och så vidare. Problemet med dem är att de är, man kallar dem för performativa. Alltså de är inte bara en analys av hur ekonomin ser ut. Nationalekonomin är inte bara deskriptiv utan den blir preskriptiv. Alltså den ger även direktiv kring hur vi ska styra ekonomin. Hur vi ska lägga upp det och så vidare. Så om det då kommer en idé om att det är effektivare med privat näringsliv än med offentlig att ha företag i offentlig regi, ja då ställer vi om det efter det. Om det sen kommer en rapport från SNS som säger att det inte alls är säkert att offentliga företag är mindre effektiva än privat, så blir det väldigt stora rabalder, för
det kom liksom, den rapporten från SNS kom från nationalekonomerna själva och den gick emot väldigt starka dogmer. Och då, det blev liksom så tydligt att så ska det inte vara i nationalekonomin. Man ska vara överens om de här mer fundamentala bitarna. Så på så sätt tror jag att de, teorierna, framförallt de ekonomiska, styr oss i väldigt hög grad. Och som sociolog tycker jag såklart att det är ett problem, för att det borde ju vara de sociologiska teorierna som vi lyssnar på. Om det bara var så, då skulle allt vara mycket bättre. Nej, problemet är kanske att det finns för lite av diskussion av det här slaget, eller att diskussionen inte får någon slags utslagsgivande karaktär, utan att det så ofta vad det gäller humaniora, vad det gäller samhällsvetenskapen, stannar inom akademin. Att det hålls i en liten kula och där man kan vara väldigt kritisk om man vill, men att det aldrig resulterar i någonting utanför. Det är ett problem med akademin överhuvudtaget, att vi håller oss för oss själva på något sätt. Så därför var det väldigt kul att vara här idag. Vi får se vad som händer. Jättebra frågor, verkligen intressanta. Okej, tack ska ni ha.